Men jag tror inte, oj. En chest. Som jag inte kan öppna. Vägen. Okej, vi måste ha... Vi måste säkert få bort dem på något sätt. Okej. Ja. Dynamit. Jag måste säkert trycka på någonting. Emuleringsmedel E302. Din dumme jävel. Dum bidim bidim bidam dum dim dam. Vad är det här? Ett järnblock. Ja, det var det som jag pratade om, det som skyddade trappan där. Det är den. Denna ständiga vessla. Jag går en liten labyrint. Det är en skylt där borta. Ja, det var nyckel. Cool. Själv var inget. Nu kommer jag till start. Jag går ner och kollar för att vi missar någonting här nere i hålet. Gör du det? Du! Jag hittade någonting. Kom ner i hålet. Vad hittar du? Vet du det vattnet som var där? Ja. Jag kan gå ner i det. Jag följer. Eller tar du det där själv? Ja, men jag bara, okej, men du vet vart jag är i alla fall då. Så ifall jag ska, båda ska dit. Ifall du känner för att drunkna så kan jag plocka upp din loot. Ja, precis. Men jag kommer inte... jag hörde djur, tror jag. Här är en spak. Jag tror att det kan vara metallblocket. Kolla på det. Det var här nere. Ah. Det var en bok och kvill här. Läs. There are no Easter eggs down here, go away. Det finns alltså påskägg här nere någonstans. Jag är hungrig. Kom ni till dig och hjälp till att leta då, Viggo. Vänta lite, det kanske är en knapp under här någonstans. Nej, det är vattenpalatset som är Easter egget. Det som åker till, vet du, det är Vänersborg. Inte det vattenpalatset jag hade tänkt mig, men okej. Örebro då? Jag tänkte i Ocarina of Time. Ja, men... det var ju lite grej. Vi behöver en nyckel. Jo, men alltså det ska finnas Easter. Jag antar att det är sort of no Easter eggs down here, go away. Så jag känner på mig att det ska finnas ett påskägg. Eller så är det inte det. Eller så är det inte det för att det står det. Det är ju faktiskt fullt möjligt också. Men alltså, vi har ju fortfarande ingenting för att få bort järnblocket. Vi måste ju... Ja. Men det är inget... Vänta lite. Det är inget... Jo, det var stegen. Det var inget. Kan man... Nej. Jag försökte cheata mig upp för trappan. Vi får vara noggrannare, antar jag, och kolla. Hör du att det liksom hoppar sådana här slämmehopp? Nej. Hör du? Men min volym är lite längre ner. Ja. Kan vara jag. Ja, jag vet inte. Nej, för du är inget slem längre. No. Jag har förlorat mina superkrafter. Gå ner, läs boken där, får vi se. Okay. There are no Easter eggs down here, go away. Vänta lite, vad blir om du läser första bokstaven i varje mening? Tan-ne-d-ga. Ja. Det känns ju som en jättebra grej. Men det var nog någonting. Får jag se, får jag läsa den? Ge den till mig boken, jag får läsa den igen. Ja. Jag bara försöker bläddra och kolla på om det kommer upp någonting när jag bläddrar vidare i boken. Jag tar en simtur. There are no Easter eggs down here, go away. Du, nu skiter jag i det här. Nu går vi upp och tittar. Jag vill lite påskägg. Okej. Nyckel. Där har vi nästa rum i alla fall. Vart då? Här. Vad jävlar det var det. Om du putter så kan jag komma in. Hur långt är en putter? Jag testar. Oh! Hör du? Jag hittar en kista. Ha, en nyckel! Yay!
Vart ska vi nu? Sätter jag diamantblocket tror jag. Okej, jag trycker. Yes, det var det. Händer något? Yes, det var diamantblocket. Cool. Eller järnblocket vid... Oh. Här uppe är det massor med grejer, ska vi se. Här är en kista till. En till bok. Oh. Det var en gång två män som var ute och paddlade kanot. Den ena, Filip, rodde åt väst. Och den andra, Viggo åt ost. Vilket håll kom de? Väst för Viggo åt bara ost. Jag hade rätt! Yay! Jag får se den där. Viggo åt ändå ost. Den tyckte jag var rolig. Det kanske var påskägget, hitta. Det var mitt favoritpåskägg. Jag har en röd banan. Jag har en röd banan. Jag har en röd matta. Min bror är från Marocko. Jag ska titta här bakom och se det ingenting bakom. Ja, men ta inte all tårta. Jag tror det räcker till också. Jag är inte riktigt säker, men jag tror att det räcker till mig. Nej, det räcker inte åt mig. Okej, nu kollar vi lite runt här då, ska vi se. En del pistons och en del pressure plates här. Här står det, denna dörr har inget nummer. Okej. Okay. Jävla roligt för dig då, dörren. Plask. Jag bara testar den, okej. Okay. Jag sitter fast i spindelnät. Alltså, jag försöker segla mellan dem här. Fan. Jag har skjutit också. Går det bra eller? Ja. Åh, aj. Vänta, jag har den idé. Jag är fast. Jag är fast där. Jag tror inte det här är mer en fälla utan mer en sån där irritationsobjekt. Ja, jag tror också det. Okej. Okay. Nej. Jag tyckte på en knapp nu. 3, 2, 1. Oh, vilken timing. Ingen alls. Nej, okej, okay, men jag går härifrån då så kan du trycka. Sitter fast i spindelnät. Bäverpung, den runkar bäven brinnort. Hoppa. Så, okej. Tryck på knapparna. Japp, öppnades. Cool. Okej, är det en spak? Jag trycker på spaken. E, en beledningsmedel 302 igen. Cool, då går vi tillbaka. Vart var det? Jag är instängd här, Viggo. Oops, ska jag öppna igen? Ja, tack. Det hello? Is it tea you're looking for? Is it tea you're looking for? What the fuck? Ja, ah, jag trodde någonting du aktiverade någon ny grej, men det var ju du som gick på pistons. Ja! Spindelnät. Ett spindelnät. Det var meningen att du skulle fortsätta där. Öppnas dörren. Du? Yes, dörren öppen. Vart går vi tillbaka dit? Och här är en... Nej, det var jag inget. Jag går och kollar emuleringsmedelskylten. Eller dörren. Jag kommer. Emuleringsmedel. 301. Nej, du har fel. Oh. Ja, här är ju någonting vi missar också. Vad bra. Oh! Du, jag är fast här. Ah, jag är död. Hjälp! Jag tror jag klarar mig.
Nej, jag dog. Crap. Jag tror vi ska dö här. Vi går. Respawn. Oh. Ja, vi kanske ska vända. Här ska vi se checkpoint. Vart var vi nu då? Har vi varit så många checkpoints? Jag tror det. Vi tar den här. 6. Eller sist. Stay on the pad. Ja, här ser det bekant ut. Ja, det är vi. Bra. Vi kan nog ta på oss pyjamasen igen. Ja, just det. Pyjamas, ja. Mm. Ammunitionsmedel, en öppen. Yes. Ja, gått vilse. No. Hörru, du, din utbyte utbörding. Du, din utbyte norman. Lite akrobatik också. Cool. Våran jord är inte stor. Oh. Det var ju nästan lite creepy room. Står ju längs kanten här och bara skyddar dig för säkerhets skull. Dynamit, spring. Tavlan rasade. Jag vill ha den. Jag tar min krackade sten. Jag fick en knapp. Yay. Stay on the pad. Vart är vi? Jag kommer snart. Vart fan är vi? Jag förlorar min knapp och min sten i teleportören. Jag har hittat en dörr här. Privat änder. Är vi mitt hus eller? Ser ut som det. Tror, ja, det här är gamla som är gamla kister med gamla lås. Ja, vi är ute, Viggo. Yay! Yay, vi är ute. Vi är ute, Viggo. Vi är fria. Yay. Vi är fria. Sjung en sång, Viggo. Jag ser det inte. Uppe i din källare. Uppe i min källare? Ja, eller vin. Hej, Viggo. Hurra, vi är fria. Så, vad heter den här snubben som fångar oss? Blortbertil, eller var det? Mr. Flubberdubb, eller något sånt där. Lånland. Lambert, kanske det var. Vi kör på det. Jag hoppas han inte tar oss några fler gånger, för nu har jag tröttnat på hoppus. Här ser vi. Nu kommer, jag tror vi blir invaderade. Viggo, akta dig. Upp i tag, upp. Göm dig. Ja. Jag är gömd. Jag är uppe på vinden. Här finns inte ens, men... Hugga dig. Hello! Hello! Här kommer fönster... Mannen. Dykaren och diamanthöve. Yay! Puss. I två år? Jag tyckte att jag hade dålig morgonandedräkt, men jag var jädrars. Jag skulle kunna citera att det var ett par månader. Jag varit borta lite då och då. Indeed. Jag är rätt svettig om du känner på det. Jag går och tar en dusch. Nej, jag hann inte. Jag dog. Ja. Jag antar att det här var väl det äventyret. Coolt. Så det var ju käckt. Ja, då syns vi nästa gång. Jag ska ta en dusch. Ja, vi tar en dusch, Hugo. Nej, inte mig. Nej, jag följer med dig och tar en dusch, Hugo. Nej. Vi kan duscha tillsammans. Inte i mitt creeperhåla. Jo, det gör vi. Kom här, Viggo, så duschar vi tillsammans. Yeah. Hej då, Viggo. Hej. Hej då. Ett litet klipp här bakom scenen efteråt. Så här ser det ut utanför Projekt X, som det kallas. I folkmun.
Vackert. Nej, det är massa stenklumpar som hänger i luften. Men jävlar vilka arbete. Ja, vi gillar de färgkodade, vet du det, redstone-banorna som går överallt. Ja, det är ju käckt. Jävligt ballt. Ja, bra jobbat. Är det easy? Nej, det var 4 plus 1 minus 3 är lika med 1 det här. Precis. Jag blir förvirrad av någonting. Det var för enkel matematik för min utbildning skulle kicka in. Ja. Jag bara tänkte visa lite grann utanför hur det ser ut i alla fall så ni får se. Här är markeringsull. Yay. Cool. Ah, här var de just det. Brickorna du hoppade på. Här var den här diamant eller vad säger jag? Skulle det explodera någonting i rummet om vi... Nej, det var bara för att hade det exploderat så hade halva de här byggnaderna försvunnit, så att, nej. Det var bara för att skrämma oss liksom. Ja. Jag bara öppnade. Jag började undra det när jag tryckte på den första knappen där om det skulle... Nej, det är nog bara fake allting. Jag blir skiträdd. Jag smyger här igenom alltså. Det här var riktigt kul. Tack. Vad gör den här knappen då? Ja, just det, han tog bort gruset där. Mm, precis. Vad kul, men jag hade bara sprungit så här fram och bara typ... Ja, det var ju roligt också när ni satte tillbaka gruset när jag tog bort det. Ja, ni fick inte slå bort någonting. Nej, fuskar. Viggo är en fuskare. Det är standardregler, håll dig kört med en matchmap. Ja, men då ska det vara ingenting förutom grus. Nej, guld. Eller clay. Eller clay.